Nu ska ni få lite koll på hur man spelar in med It's Learning. Det kan vara ljud eller det kan vara video. Först ska vi titta på hur man gör på datorn. När du har öppnat en inlämningsuppgift som du ska göra, så ska du klicka på svara på inlämningsuppgift. Nu kommer samma bild fram som när du ska skriva ett svar. När du ska skriva något klickar du mitt i den stora vita rutan. Då kommer ju bokstäverna fram, eller då kan du skriva. Men det ska du inte göra nu. Klicka på fler alternativ. Då öppnas en lång rad med olika symboler. Du ska leta upp mikrofonen. Klicka på mikrofonen. Klicka på nästa. Då står där spela in ljud. Klicka på den. Detta är alltså på datorn. Så här fungerar det inte på mobilen. Så detta är datorn. Då kommer det fram spela in. Klicka på spela in. Spela in ditt svar. Och du ser på de här linjerna som går upp och ner att din röst hörs. Din röst spelas in. Du kan också se tiden, sekunderna där nere. Du får lov att spela in 20 minuter. Men så lång tid brukar det aldrig ta. Okej, spela in ditt svar. Klicka på stopp. Du måste kanske klicka flera gånger. När jag provade så fick jag klicka och vänta och klicka och vänta. Så försök flera gånger. Nu ska du bara vänta. Ljudinspelaren jobbar själv. Och du ska fortsätta vänta. Här överförs din inspelning. Den förs över till It's Learning. Okej, nu kan du lyssna om du är nöjd. Du trycker på den pilen, den stora pilen i mitten. Du kan göra om inspelningen. Om du inte är nöjd, då står där gör om inspelning. Du kan ge namn på inspelningen. Till exempel låt datumet stå och skriv ditt namn sist bara. Så är det lättare för läraren. Och sist klicka på spara. När du är nöjd trycker du på lämna in. Och då ser du det gråa fältet i överkanten. Det är inspelningen. Så lämna in. Du kan också vänta. Tryck på spara som utkast. Och fortsätta senare. Du kanske inte vet riktigt om du är nöjd. Kan du fortsätta senare? Nu har du lämnat in. Så här ser det ut då. Men du kan lyssna. Då är den vita pilen på det svarta området. Du kan redigera som betyder ändra det gröna. Eller ta bort om du vill försöka igen. Och längst upp så står det inte granskad.
Nu ska vi testa en film istället. Vi ska filma en video istället. Då gör du samma, men nu klickar du inte på mikrofonen. Nu klickar du på filmkameran. Där borta i fler alternativ. Du klickar på spela in som finns nere i högra hörnet på bilden som kommer från datorns kamera nu. Inte från mobilkameran alltså, utan datorns kamera uppe i locket. Eller i, om du har en, ja, det finns olika kameror i datorn, men det är alltså datorns kamera. Klicka på stopp när du är klar med ditt svar. Och du kanske måste klicka flera gånger. Titta på videon för att se om du är nöjd. Det är den stora pilen mitt i. Gör om inspelningen om du inte är nöjd. Skriv ett namn, till exempel datumet och ditt namn. Och spara. Och den gröna som är längst till vänster, där står lämna in. Så när du är färdig med din film så lämnar du in. Och då ser det ut så här. Du ser inspelningen med mikrofon och du ser videon med kameran mitt på. När du har lämnat in, när du har tryckt lämna in, så ser det ut så här. Du har lämnat in. Men där står också, du kan lyssna och du kan titta igen. Och här ser du att läraren inte har tittat på dem än. Det står inte granskat. Du kan fortfarande redigera, alltså ändra eller ta bort och göra en ny inlämning. Då börjar du om från början igen. Nu går vi till mobilen. På mobilen är det lite annorlunda. Då måste man göra olika på Android och iPhone. På Androiderna, då måste du spela in på mobilen först. Du kan inte spela in i It's Learning, utan du måste spela in i din mobil först, själv. På iPhone öppnas mobilens inspelning i It's Learning. Så där är det olika. Nu är detta den Android som jag har tittat i. Kanske någon annan Android öppnar i mobilen. Då följer du det som jag visar för iPhone här. Okej, du har alltså inlämningsuppgiften och det står svara på inlämningsuppgift. Du trycker där. Nu tar vi Androiden först. Då kan vi alltså inte bara trycka och så öppnas det. Det fungerar inte så. På Android ska du inte trycka där, utan då läser du först. På Android ska du först spela in en video i kameran, i din egen mobil. Läs i uppgiften vad du ska prata om eller läsa. Spela in som video, även om det bara är ljud som läraren vill ha. Du behöver ju inte filma dig själv om det bara är ljud du ska skicka in. Så du tar video, men du kan ha kameran mot något annat så att inte du syns. Eller kan du filma dig själv? Du bestämmer.
Så på Androiden ligger alltså videon färdig nu och väntar. Nu går vi tillbaka till Android och iPhone. För nu är det samma. När du har tryckt på svara på inlämningsuppgift, då ska du trycka på klicka för att ange text. Det är ju lite konstigt. Du ska inte skriva, men tryck här ändå. Tryck på fler alternativ om det ser ut så här. Om du ska skriva så trycker du bara mitt i den stora vita rutan. Men nu skulle vi inte skriva utan nu ska vi filma ljud och bild. Så tryck på fler alternativ. Här ser du alla alternativen. Det är många olika små bilder. Tryck på mikrofon eller kamera. Båda två går till din mobils kamera. Så båda blir samma. Så du kan trycka på vilken du vill. Då öppnas denna. Tryck på spela in ljud. Nu blir det olika igen för Android och iPhone. Vi börjar med Android. När du trycker på spela in så blir det så här. För Android öppnas en ruta med alla dina bilder och filmer. Här finns alla filmer och bilder som du har tagit. Leta upp rätt film. Det är de som heter MOV. Rätt film som du just spelade in. Och tryck på den. Då laddas den upp till It's Learning. Det var Android. Nu går vi till iPhone. I iPhone öppnas din mobils kamera. Och den här kommer fram. Den begär åtkomst till mikrofonen. Den vill alltså använda mikrofonen. Tryck OK. Nu kommer en ny bild. Här står. Den begär också åtkomst till kameran. Om du trycker tillåt inte, då filmar den med svart bild och bara ljud. Om du trycker OK, filmar den vanligt. Du behöver inte filma dig själv. Du kan filma bordet eller boken eller något annat. Men det är tryck OK här. Det är bäst. För jag vet inte om du ska göra en film sen, så kanske den bara minns att du har tryckt tillåt inte. Och då vet jag inte hur det fungerar. Så det är bäst med takkameran också. Tryck OK. Så, då trycker du igång videon, läs eller prata det som står i uppgiften. Och du är alltså inte i din mobil nu på iPhone. Du är inte inne i dina bilder och dina filmer, utan du är på It's Learning. Och då ser du, tryck på ta om du inte är nöjd. Tryck på använd video om du är nöjd. Du kan alltså lyssna själv, trycka på pilen och lyssna. Och är du nöjd så trycker du på använd video. Så, nu är det samma igen för Android och iPhone. Nu är vi tillbaka inne i It's Learning. Din inspelning laddas in i It's Learning. Vänta. Lyssna på den där pilen i mitten. Gör om du inte är nöjd. Gör om inspelning.
Man måste alltid vänta ganska länge. Det tar lång tid att ladda upp video till It's Learning. Så video tar alltid lång tid. Så ta det lugnt. Okej. Okay. Ge inspelningen ett namn. Exempelvis datumet som står och ditt namn efter. Tryck på spara. Tryck på OK. Då ligger ljudfilen där, eller videon, den gråa fyrkanten. Tryck på OK. Tryck på lämna in om allt är bra. Om du vill vänta kan du trycka på spara som utkast och fortsätta senare. Så, nu är allt färdigt. Läraren har inte tittat, alltså granskat, än. Granska betyder att titta mycket noga. Inte bara så, utan noga granska. Du kan lyssna. Då trycker du på den svarta, vita pilen på det svarta området. Du kan redigera, betyder ändra. Och ta bort om du vill göra ett försök till. Annars, uppgiften är klar. Bra jobbat!